morgon och glad påsk! Idag är det långfredagen, vilket betyder att påsken är här, så glad påsk! Jag tänkte att jag skulle filma min påsk 2023, det är någonting jag inte gjort innan. Också för att jag inte alltid har gjort någonting påskrelaterat. De tidigare åren, jag har många gånger varit på semester under påsken. Men i år så blev det inte det, så nu är jag hemma och ska fira påsk. Jag ska äta frukost nu. Det blev avokado toast med örtsalt. Avokadon var riktigt hård. Jag vet inte om ni kan se jättetydligt, men det är inte utblandat. Jag kunde liksom inte mosa den för att avokadon var så otroligt stenhård. Här i glaset så har jag ingefära shot från ICA, den som jag alltid använder. Sen ska jag även dricka Brämhults juice med apelsin, morot och ingefära. Apelsin, morot, ingefära och chili. Tycker den är supergod. Och sen har jag självklart här också kaffe i min mugg här. Eller kopp. Mugg. Det är kaffe med havredryck i. Nu har jag ätit frukost och det har blivit dags för att det kommer komma en hel del snabbspolningsklipp nu. För att innan jag är redo att dra hemifrån så behöver jag fixa lite grejer. Jag ska ta och bädda om min säng. Ni ska snart få se, som ni kan se lite här. Det är min säng här. Så är den inte som den ska. Det ska inte se ut så här. Så jag behöver bädda om min säng. Jag ska ta och vattna blommor. För det har jag glömt att göra. Och sen ska jag även packa. För att jag ska sova hos mormor 2, kanske 3 nätter. I don't know. I alla fall i natt kommer jag sova där. Och förmodligen morgonnatt också. Så jag behöver packa till henne. Nu ska vi se hur min säng ser ut. Så här ser min säng ut just nu. Filt ovanför lakanet, 2 filtar ovanför sängen och där kuddarna är så är det även också, som ni ser, en filt. Så jag ska ta bort alla filtar, lägga tillbaka täcket och bädda sängen. Så nu blir det snabbspolning. Samtidigt som jag fixar allt detta så har jag självklart någonting i bakgrunden och jag känner inte för att ha musik. Så jag kommer att ha denna videon på i bakgrunden från Eleanor. Hon är en av mina favorit-youtubers. Gammal video, kolla på den igen. Jag har redan tittat på denna, men jag har sett alla hennes videos. Så nu blir det att jag ser den igen. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. Your stars have burnt out, and your heart makes no sound. I'll find valid in your eyes. You'll always be my night sky. Som ni har sett så har jag packat, fixat sängen, vattnat blommorna, massa. Jag vet inte hur lång tid detta har tagit, men det har nog tagit en timme i alla fall. Här har vi min packning, så jag har denna och sen har jag en helt full väska här också. Men jag ska i alla fall nu ta och köra till mormor och fira påsk. Jag har inte sminkat mig, jag har inte satt på mig kläderna som jag tänkte ha senare. För att jag tänkte att jag skulle göra det där. Nu har jag kommit till mormor och jag har varit här en lång stund. Och jag har bytt om, som ni kan se. Jag tänkte ha denna toppen. Den är gul. Jag vet inte om man kan se det jättetydligt, men den är gul med lite blommor typ. Och sen har jag bara ett par jeans här. Jag tänkte att jag skulle sminka mig, men sen så bestämde jag mig för att inte göra det. För att jag orkar inte och vi ska bara vara här. God morgon. Nu är detta dagen efter. Det blev inget filmande av vad vi gjorde igår, men vi åt bara påskmiddag och inget alls annat.
mer påskrelaterat. Eller jag letar efter påskägg. De hade gömt mitt påskägg. Så att jag letar efter det. Och jag letade så länge efter det. Alltså, här har vi mitt fina påskägg. Jag har ju dock ätit ganska mycket av det igår kväll. Vi kollade på Masked Singer igår kväll. I och med att det var fredag så jag åt ganska mycket då, men det är nog kvar. Idag så, jag skulle egentligen till några släktingar som har bjudit på påskmiddag och påskträff. Men jag ska på fest ikväll och jag behöver ju fixa mig för det. Och sen ska jag träffa en kompis innan och ni vet hur det är. Nu är jag på väg för att möta upp min kompis Elin. Jag ska ge henne hennes present. I veckan så fyllde hon år. Hon fyllde 20. Så jag ska ge hennes present. Så ja, jag är på väg och kör och hämta henne. Jag har även varit hemma en stund. Skulle hämta ett par andra byxor som jag tänkte ha ikväll. Jag tänkte först ha dessa jeans som jag har på mig nu. Men sen så ändrade jag mig. Jag vill ha ett par svarta jeans istället. Så jag hämtade dem och så gick vi i skogen på en liten promenad. För det är sol, därför jag har mina solglasögon på mig. Så det är jättefint väder, jättehärligt. Nu är det ännu en ny dag. Jag är så otroligt hemsledsen att jag är så otroligt dålig på att filma dessa dagar. Men jag har inte gjort jättemycket under dessa två dagar som jag har filmat. Sen igår var det måndag. Igår var det måndag. Kändes som en söndag för det var lördag. Då gjorde jag ändå, ja, jag träffade en kompis i en annan stad. Så att jag tog en liten roadtrip, vilket var väldigt trevligt. Men annars så gjorde jag inte jättemycket igår. Så att ja, det har inte blivit jättemycket filmat. Men idag så ja, nu sov jag inte hos mormor längre. Innan sov jag hemma. Jag är just nu på väg till ansiktsbehandling. Jag hade haft smink på mig, men jag ska som sagt på ansiktsbehandling. Och ja, det första hon gör då ju är att ta bort mitt smink. Så det finns liksom ingen anledning. Och det är på morgonen. Så att ja, när jag ska dit så har jag självklart inte på mig smink. Klockan är 9:30. Eller snart 9:30. Jag ska vara där 9:15. Så att jag är på väg till stan nu. Och så tänkte jag efter det att jag skulle dra till gymmet. Jag har på mig träningskläder. Nu har jag kommit till stan och jag har parkerat. Jag valde att backa in, vilket jag alltid gjorde innan. Nu var det väldigt, väldigt länge sedan jag gjorde det när jag parkerade. Och så hade jag en som tittade på mig. Kollade inte mer på det, jag bara såg att det var någon som gick runt här. Och så var det en bil, jag kom jättenära bilen här bredvid mig. Och så kom det en bil som skulle köra förbi. Och jag stod farligt nära bilen här bredvid. Och jag visste att jag behövde lägga om. Men den här bilen skulle ju köra förbi. Och jag bara okej, jag låter den. Jag kör jättenära den här bilen så att den kan köra förbi. Och sen lägger jag om. Ja, och sen så ser jag ju att den här som kollar runt är parkeringsvakt. Jag tänker att jag går nu. Klockan är just nu 34. Och jag ska ju vara där som sagt 45. Men ja, nu kan jag gå dit och sätta mig där och vänta. Vi ses efter. Då kommer jag inte se ut som jag gör nu. Jag kommer ha fina ögonbryn och fransar, men jag kommer vara röd överallt. Nu är jag klar på ansiktsbehandlingen och så här blev resultatet. Som ni ser så är jag väldigt röd, men jag har fina bryn och fransar i alla fall. Så det är väldigt, väldigt härligt. Nu ska jag som sagt köra till gymmet. Efter behandlingen så gick jag en snabbis in på ICA för att jag skulle ta med min Nocco eller Celsius, någonting jag hade hemma. Men jag glömde det. Och sen när jag var där så kom jag på att jag inte tog med mig någon vattenflaska. Så jag har liksom inte ens vatten med mig. Så dricka till gymmet idag blir en Celsius Strawberry Lemonade. Jag kom hem tidigare än planerat. Jag drog inte till gymmet. När jag ställde mig på gymparkeringen så kom jag på, vilket jag redan hade kommit på innan ansiktsbehandlingen, att här har vi mina hörlurar. De låg på köksbordet. Jag hade inte med mina hörlurar. Och jag har tränat en gång utan hörlurar. Alltså jag tycker inte om det.
Och det förstör min motivation så mycket. Alltså jag kan inte träna utan ett par hörlurar. Jag stannade även till då på Willys. Ja, jag var där. Det är egentligen bara för att jag inte har något bröd. Jag har ätit upp det. Så köpte jag även ananas skivor. För att jag älskar, älskar, älskar ananas. Och det var på extra pris. Det köpte jag. Så köpte jag, alltså jag är så dålig med vad man ska köpa för bröd. Köpte jag något som är helt okej, nyttigt. Lingongrova. En klassiker i Sverige. Sen så köpte jag även skivad ost. För att köper jag en sån här stor ostbit så hinner inte jag äta upp den innan den blir möglig. Och det är så satans dyrt med sån här ostbit. Och det sista jag köpte var mina favorit nacho chips från detta märket. Alltså, nu ska jag ta och skölja vindruvor som jag köpte igår med min kompis som jag träffade igår. Vi hade en picknick och vi glömde vindruvorna i min bil. Jag ska även ta och slänga det gula som ni ser där längre bort. Det är påskliljor. Jag ska ta och slänga dem. Julen är som sagt slut. Och det är också lite vissna och så jag ska ta och slänga det. I hallen har jag påskris med påskägg. Jag ska ta bort påskäggen. Och så tänker jag, här där jag har påskliljorna så har jag även två påskris. Så jag tänker att jag tar det påskriset jag har i hallen tar jag och sätter i denna vasen. Så tar jag i samma. Och sen har jag tre stycken burkar här. Jul som har varit här sedan jul, eller ja, innan jul, december, början på december. Med pepparkakor. Jag ska ta och slänga det. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. Nu har jag fixat allt jag skulle fixa där nere och det känns så skönt att ha det fixat. Nu ska jag sitta med min dator här och göra lite allt möjligt. Tänk att jag ska redigera lite, jag ska kolla lite jobb, kolla lite plugg, allt möjligt på min dator nu. Nu har jag inte filmat på en lång stund. Jag satt där vid datorn och fixade det jag kunde. Sen började... Ja, sen redigerade jag. Och sen så fick datorn 10%. Så att den tog slut batteri. Då satt jag mig i sängen här. Och började kolla på Paradise. Den Paradise Hotel. Den säsongen som nu har kommit ut på Pluto TV. Nu, och jag har ätit också. Jag skulle filma det jag åt. Men sen så hade jag med min kamera utan minneskort. Ner till köket. Så att ja, det blev ingenting. Så nu ska jag ta och fortsätta kolla på PH. Nu har jag kollat klart på PH. Det som är i bakgrunden är nu det jag ska kolla på. Jag kollar på en dokumentär som jag kollade på igår också. Det är på TV. Det är på kanal 5. Kanal 11. Som heter The Playboy Murders. Här har vi det. Det är på 11. The Playboy Murders heter det. Detta handlar om mord som är relaterat till tidningen Playboy. Jag har hört talas om två mord som är relaterat med Playboy. Som sagt, jag älskar true crime. Så när jag såg detta igår, att denna serien fanns, så var jag bara tvungen att kolla igår. Och så kollade jag igår att det skulle gå idag också, så bara, jag måste kolla idag också. Så det ska jag göra, kolla vad detta handlar om. Fallet som var igår, det hade jag redan hört om. Och visste allt om det fallet. Men det som är idag, det vet jag inte. Så det ska bli väldigt intressant. Programmet är inte riktigt slut än. Det är sista reklamen och det ska sluta om ungefär 10 minuter. Men jag tänker att jag ska avsluta videon här. För jag tänkte nu ta och borsta tänderna och sen lägga mig i sängen. Jag hoppas att du tyckte om denna röriga videon, även om att det blev två klipp från en av dagarna och sen fyra från första dagen.
Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för att jag filmade så dåligt. Men jag hoppas att ni tyckte i alla fall om den en liten bit. Lite i alla fall. Jag ska göra ett mycket bättre försök nästa video. Och jag hoppas att du kommer att kolla på den videon.